full patt bort. Vänster 3 minus. 150. Lyft håll vänster. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör! 250. Vänster 3 minus. 150. Vi lyft, håll vänster 80, höger 3 plus. I vänster 3 plus lång, höger 3 plus, vänster 3 plus lång, 30. Vänster 5 minus. Höger 5 minus. Höger 5 minus har vi kör. Vänster 5 minus. Höger 4 plus, halvlång 80. Höger 4 plus igen 80. Vänster 3 plus, halvlång efter. 80, vänster 3 plus, halvlång. Höger 2 plus, halvlång. Här vid. 60, höger 5 minus. Vänster 4 minus, halvlång. Här vid 60. Vänster 6 till lyft. 40, vänster 5, 80, höger 6 till vänster 6 över lyft, höger 5, 30, grön till höger 4 minus här vid. Här, höger 4 minus. Här. Här uppe. Höger 3, nyper 2, här vid. Nu kom, snyggt, snyggt. Oh jävlar det. Inåt. Hoppas däcket hör. Ja, vänster 5, 120. Höger 5 minus 80. Höger 5 plus 60. Höger 5, 120. Höger 5 här igen, kinks. 40. Höger 4 plus 400. Här höger 4 plus. Krön 150. Kisa Mats, gör här uppe. Höger 5, nyper 3, halvlång. Ja. Höger 5. Nyper 3. Fötter. Höger 3. Vänster 3 minus. Här vid. Höger 3. 30. Vänster 4. 40. Höger 3 plus. Vänster 3 plus. 50. Varning. Vänster 4 vid krön. 20. Öppen höger. 20. Öppen höger. Ja. Höger 3 här. Vänster 5. 30. Vänster 2 minus halv lång. Höger 2. Höger 2. Vänster 5. Över krön. 30. Krön till tvär. Hålhåll vänster i vägskäl. Här. 50. Tvär hårnål vänster. Här vid stenen. Ja, här. Fan vad långt bort det var till den. Snyggt. Sten in den i höger 3, halvlång. 40. Höger 3 plus. 30. Vänster 4, halvlång. Krön till vänster 4 minus. 180. Vänster 4. 40, höger 4, 100. Vänster 4, 40. Höger 4, 100. Höger 4 över krön här. 40. Höger 4 till vänster 3 plus. Höger 4 till vänster 3 plus. Krön, höger 4 plus. 40, vänster 5, halv lång. 40, höger 4 minus över krön. 30. Oh, håll fullt här. Höger 4. Full gas in till mål. Så vi mål 60, vänster 3. Mål 60, vänster 3. Oh. Fy fan. Fy satan.